Vi har ju använt Katapult under många år i Svenska fotbollsförbundet. Den har varit en riktigt god vän till oss. Jag har hängt med på alla träningar och matcher i regn och i sol. De sätten som vi använder Katapult på, det är fyra olika sätt kan man säga. Framförallt då, det är till rapporter, enkla rapporter till spelarna så att de blir medvetna om vad som händer. Kanske live men även efter träningar. Det är rapporter till tränarteamet där man diskuterar mer om belastningar specifikt för övningar, framtida träningar och upplägg och så. Individuella rapporter som påverkar hur vi jobbar med medteamet. Sen så är det ju även stort jobb med att rapportera till klubbar, så de fyra områdena. Vi även använder alla de här siffrorna till forskning. För att ta rätt beslut och för att belasta spelare riktigt är det här ett otroligt viktigt verktyg.